Så någonting. Chilla lite. Spelar. Ser det går. Det här va. Ute. Aha, kom då. Kom. Kom då. Kom in, det är fan kallt ute alltså. Det är minus 10 är det inte, men det är ju vara kring 10:an. För jävligt. Gick fort över den här sommaren. Ska vi se hur det här går då. Random spelare. Jag tycker att det är mörkt, så är det mörkt här inne. Den här smarta hem lamporna har, eller kontakterna till lamporna. De har tydligen problem med den just nu. Stod det någonstans. Så det är lite mörkt, mörkare än det brukar vara här inne. Sluta Dixie! Här är. Jag har varit tyst hela tiden. Jag kan inte fortsätta vara tyst. Tack. Kuki. Hörru, sluta låt. Hörru, jag har fått vatten. Handen att skrika. Springer iväg när jag kommer. Chanstaget. Fortfarande 2 poäng bara. Får jag 4 poäng, va? Ja. Vad är det? Låt inte. Jag försöker katten också, eller? Hård pass, fan ingen känsla liksom. Taget. Oj då. Fick inbjudan för någon. Trevligt. Jag hann inte. Bra fart ändå på mig idag. Jag träffar bollen rätt i en annan sak. Det är bra fart. Det gillar jag. Ja, så missade allihopa det. Jag trodde inte jag skulle göra det.
träffa mål där. Okej. Det är någon som vill vajta mig. Vad hette han då? Robban GoPro. Vad är det här? Hur många är det här inne? Åh! Fick vita sådana där jävlar. Fan, lämna det här stället. Vänta, video. Vart kickad bra. Ja, vart är du någonstans? Snyggt va? Fan, jag har lite fart idag tror jag. Ska jag spela upp? Jag såg att du spelade en annan spel. Adventures eller Adventures, någonting sånt. Jag vill inte spela, nej. Så vi kan få det här i vitt istället. Typ den här, kan den vara vit eller? Den här kan inte vara vit. Synd. Den här kan vara vit, va? Vitt här syns inte knappt. Nej, det syns inte på den. Jag ska försöka hinna med. Okej, vad ska jag göra då? Varför kan du inte spela då? Kolla, det är feta de där alltså. Fick jag en white från någon annan snubbe nu istället? Okej, okay, jag förstår. Alltså, nej, det var så, va? Tjena, är det Grand Platt som är inne, eller? Är det du där, Falls? Så är det. Ja, det är det. Vad är det för ranking då? Vilken ranking är du? 2-2, jag minns inte riktigt. Ja, plat 3, men det är hyfsat bra för mig också. Jag är plat 1 har jag åkt ner till. Tror jag ska kolla vad jag är på. Ja, jag är plat 2 är jag faktiskt.
Plan 2, precis på gränsen där tror jag. Vi provar då. Är det också plat 1 nu, video? Aha. Ja, du har två ranker du måste ranka upp. Det är lite drygt. Ja, wheels är snygga alltså. Vita. Det är nästan det snyggaste jag har, tror jag. Kom ut därifrån. Aj. Jag bara stilla sitta med den bara. Hjälp mig för fan, hjälp mig. Tack. Nej, kula. Lobba över mig. Ah, lobba över mig, skiten. Dåligt skott. Och ja, varför hoppar jag där för? Kula. Ni är bort mig för alla. Okej. Okay. Åh, tack. Då har ingen fart igen. På vanlig, när det inte är tävlig då har han jävla fart. Men när det är tävlig så spelar jag sacka ihop liksom. Bara kör järnet. Fan, är han också på den banan? Okay. Fan, här verkar skitdålig innan tiden. Oj då. Det är samma lag också, det är det fan. Bara kötta. Ah, kula. Jag skulle få till första matchen, tävlingsmatch. Synd. Han verkar kunna skilla, han verkar duktig nästan på arena. Jag ska bara runt och lallar här, känner försöker. Den där JP. Försöker verkligen. Ah, vad fan gör jag för någonting? Jag har en video att titta på. Det går till helskott där. Man skeppar till mig. Det gick bättre första matchen. Men det var tävling. Ö.
Jag blir stressad på nu. Jag är fan, jag får torska den matchen. Det är det som är problemet. Du behöver inte vara snälla mot mig. Alla är så snälla mot mig för att det är inte sant det ni säger. Så vet jag inte. Nej, det var ingen bra pass det där. Mitt i. Ja, det var snyggt. Det är naturen dock, men jag fick ner valen där och sen iväg med den i farligt område. GG. Gick jag upp nu igen, eller? Eller var ligger någonstans? Kolla att jag ligger någonstans. Ja, till trean till och med. Ja, bra. Bra, jag tror det var på ettan där, division 1. Nej, det är jag inte. Nu ser du verkligen hur jag spelar också, video. Det var ingen bra match för mig alls. Jag kan bättre. Jag spelar bättre nyss. Men nu kan jag koppla av lite grann, tror jag. Jag är i alla fall på spåret där. Vilken tur jag har. Oj. Svår den var då. Hoppas det. Nej, jag missade den precis. Då, jag vet inte vart du menar någonstans. Jag får försöka tänka på att hoppa mer. Ja, nu ser den av. Nej, missade igen. Lilla touchen på taket. Jag blir nervös här. Det är illa. Det är en massa folk som tittar på mig nu. Snyggt. Jag måste komma igång här. Jag känner mig stel. Jag känner mig... Fan, mina händer är iskalla. Så är en proffs som sitter och tittar på mig här. Thank you.
jävla flyt han. Ja, oh, herregud, kolla här vilken flyt. Vilken jävla flyt. Ah, vilken flyt. Jättesnyggt hoppat där, jag lurar allihopa, för det är ingen som gör så dåliga aerials som jag gör. Jag lurar folk för det. Tjena! Jäklar mycket folk kom in nu då, trevligt! Ett proffs skulle jag inte säga. Vem är proffs? Jag är ingen proffs. Jag har inte sagt heller. Börjar med hela skärmskart också. Så hur kan jag missa bollen ens? Fan, det är inte ens konstiga bollar jag lägger in än. Ah, där inne aldrig. Vilket fin hände. Min skärm skakar, känner du det eller? Får jag med? Trevligt. Erik, vi ska köra lite 2-2 verkar det som just nu. En liten stund till i alla fall. Du flyttar ju på här så att det bästa passa på. 7 stycken inne här nu. Varför kommer ni in, varför kommer ni inte in på helger för? Var folk inne på nätterna? På vardagen. Jättekul, men... Jag ser bara 3 personer, så bara, jag får bara 3 här inne. Vad innebär det då? Att flera folk tittar på mig när jag ger bort mig. Okej, okay. Jag innan den då, jag vet inte hur lång tid det är kvar. Är det klockan 9 eller? Ja, det är det var. Jag säger det igen, jag ber om ursäkt om det är mörkt i kameran, men mina lampor, smarta hemlampor, har de slutat fungera. Fan, där börjar jag närma mig nu alltså, de där skotterna. Jaha, jag trodde du var där, okej. Okay. Smarta hemlampor som ska fungera med Google. De verkar ha problem med deras servrar just nu som styr mina lampor. Tellus som heter på mycket. Nej, jag missade den berg som gick in ändå. Ah, gick in ändå. Lekstuga, va? Ja, du kärar mig igen. Nej, det gör jag inte. Chill it. Nej, min skärm. Kan jag få GG i chatten när jag är i mål, eller? Om det är snygga mål jag gör. Det är ingen som skriver längre. Jag kan inte.
Nej, jag missade det totalt. Lilla touchen där hade blivit bättre. Haha, jag lurade dig, din jäkla skit. Jag lurade, lobbade över han där. Ja, jag har ingen boost. Kulan kommer gå in. Ingen boost! Handikappad man blir alltså. Där tar du, bra. Får en boost där. Oh my god! Du flyttar på här faktiskt. Vad tycker ni, hur tycker ni att spela då? Ärligt. Går hyfsat det då va? Just nu. Är det inte det? Jag tycker det faktiskt. Är jag värd guldtre här i frågan? Känns inte det, jag borde vara här uppe. Här nere i guldtrean. Ja, den har stött var inte räknat med. Snyggt. Måste ha turbo här, så. Wow. Shit, det verkar otur att vara snubbar, eller? En sån dag idag. Det är intressant det här nu, men ändå. Lekstuga! Jag gör i alla fall saker jag inte gjorde förut. Förstår du vad jag menar? Just nu. Och så andra grejer från väggen sen. Det har jag inte gjort på länge. Ja, jag skulle labba över fel håll där, men ja. Försöka duger också ibland. Nej! Vi stannar till där så jag vart en chock att de labba över bollen. Gick ju totalt åt andra hållet där. Jag blir lite feg igen, känner jag. Jag slog upp på igen, det gjorde jag inte, det var inte det. Nej, jag fick turbon för mig. Denied. Tar du den där? Jag har fan ingen turbo. Kanske skulle jag vänta kvar, men jag safear hellre. Tack för den. Oh my god! Åh oh, herregud! Såg du den räddningen eller? Det måste jag få en GG för. Helskotta! Den räddningen är inte att leka med. Jesus Christ. Så jag gjorde. Ja, det händer inte ofta det där alltså. Den här gången hände det. Jesus Christ. Så är det här målet då. Det var det där, det måste jag aldrig pris på. Hoppas Armol är kvar då, så han fick se som är proffs.
Nej, alla är proffs, men han är extremt. Min kontroll blinkar, ja. Vi vinner för mycket, men det är bra att vi vinner. Det är bra att det kommer upp. Kör turnering då. Hinner vi det eller? Måste jag ut härifrån först då. Tack. Nej, chilla. Plot 3 vore kul att kunna hamna till. Så det var förr i tiden. Tjenare, Sillen. Ny följare, va? Champ 1. Ja, det är därför jag känner att när vi står och väntar så här, bättre om du attackerar, för du är champ på en versus en, så du får utmana någon om du har läget liksom. Vad är det för träning vi kör då? 2-2, jäklar. Jag är som svär inne. Vi vinner lätt det här. Nej, det vet jag inte riktigt hörru. Jag spelar sämre när det gäller turneringar. Det vore ju kul. Man har lite tittar också. Har du vunnit någon turnering i den här säsongen eller? Jag pratar med dig nu, Dadde. Men han skulle så gärna skämma sig. Ja, men jag har inte visat vad jag går för ännu. Jag kan bli lika dålig jag nu. Vi får se. Jag kommer till. Jag har inte kommit så långt på 2 versus 2, tror jag. Det är bara 3 versus 3 jag brukar komma långt. Ja, tack. Du är också bra. Hur långt är det kvar? Det är bara någon minut, sekunder kvar där. Let's go! Jag ska spara ut den här saven egentligen. Jag måste kolla på den igen sen. Helt galet. Min bil. Skitfin. Varför kör du inga roliga grejer för? Det kallar skit. Andra sidan, proffs spelar ju så här basic bara. Det är säkert Diamond vi får spela nu, eller? Vad är du rankad på turnering? Det är Platinum, ja. Det måste Platinum 1 måste det vara då, eller? För förut var det 1, 2, 3, tror jag. Jag har också plat, så att då blir det platturnering på någon rankvariant. Det finns ju bara en rank på plat, va?
Det är inte olika 1, 2, 3 ranking här inne väl? På turneringarna. Är någon kvar i chatten eller har ni dragit allihop? Det är nu det gäller ju. Få titta det. Okej. Okay. Vilken klass kör du på turneringen då? Vet du det? Sex timmar bara. Ja, precis. Armal. Vet du vilken ranking du är där eller? Han kör champ-turnering. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Om inte vinner kör 8 timmar. Ja, det kommer aldrig hända för mig dock, men. Har du testat 2-2 ännu? Vad fan, det måste du göra. Du är ju duktig. Fan, jag börjar känna mig dålig alltså. Jag känner i halsen. Och stel i nacken. Det betyder att jag börjar bli sjuk tror jag. Sämsta banan också. Maj, så vi är vita lag. Eller vad var vi för färg egentligen? Vi är vita va? Ja, min skärm, nej min skärm bara fuckade upp. Jag vet inte, alldeles för länge. Jag har inte spelat med några vettiga människor någon gång på flera säsonger. Det är nu när jag börjar med Twitch, jag börjar spela med vettiga människor liksom. Därför har jag inte kommit upp så högt i ranking innan. Är det in, orkar du det? Vågar inte, du får ta den här själv. Den här verkar lite jobbigare tror jag.
Och det verkar vara lite defensiva. Nej, jag missade en kula, helvete. Fan, jag skulle toucha till den så var det helt galet fel. Ah, oh, shit. Inte om den där failen igen alltså. Nej, nej, absolut inte. Min skärm fuckar upp ibland nu. Så du hade löst det problemet. Jag skulle inte ha gått på överhuvudtaget. Jag hade fan inget turbo. Nej, jag missade den, men jag räddade den. Det hjälpte förut att blåsa i, ursäkta om jag blåste i micken också. Så jag tog bort den. Ja, det kan komma en massa skit i, vet du det, i spakarna. Det hjälpte förut en gång. Det gjorde det bra. Nej! Nej, det gör det inte. Långt och halva matchen kvar. Det märker att jag ska spela så dåligt när det gäller som mest. Så där är inte, där gjorde jag inte förut. Alltså, nu får jag skärpa till mig. Seriöst. Ja, där vänder vi. Bara kommer förbi första matchen, sen släpper det på något vis, tror jag. Fan också, kom för långt. Ah! Kom för långt. Nej, nej. Jag vill pressa på dem fall nu här. Nej, nu är det pass till dig va? Nej, för hård. Chansa lite nu känner jag också. Fan, det var ingen bra kontering där. Vad gör jag där då? Såja, upp med bollen där nu. Såja, tack. Har jag över 100? Det hade jag. 250, 2 poäng. Ja, då tvekar jag. Jag skulle bara kaga på den här bollen. Jag
åkte ner fortare där. Fan, det känns som att det tar så lång tid att komma ner igen när man väl lyckats med det där. Ja, ah, nu är fan ingen tid kvar ju. Upp nu då, en mot en, kör. Ah, inget turbo heller. Nej, det är typiskt, va? Det var ingen bra runda. Skit också i det jag spelade. Det är så märkligt att det blir så där. Man spelar så sämst när det är turnering. Skit. Va? Nej, vad är det gav? Jo. BRB. Det är inte ditt fel. Så är det bara. Fan, jag skulle aldrig komma så här långt med rankingen om du inte du skulle spela här just nu. Box. Vilket varmål då? Var ni eller? Är video kvar? Jag har inte hört han på länge.
fan nu då? Kommer inte in i matchen eller vad fan är frågan om? Och nu? Drog in där va? Nej. Hallå, är du tillbaks? Vi torskar första matchen. Så jag ska spela med 8 timmar i helgen. Sorry. Vad är för läxa ni kör då? Här ska jag skriva A B B B Danmark. Okej, får man lära sig, kanske man fick lära sig Danmark. Alla städer och skit, eller? Vad lär man sig om Danmark då? Berätta. Jag minns inte det riktigt hur man gjorde. Okej. Okay. Ja, jag tänkte ni är unga. Jag fick sitta i boken och skriva, så fick läsa och skriva fint och rätt. Jag ser att, oj, okej. Okej, nu har jag teammates också på banan, samma däck. Ja, vi får se. Jag vill bara komma till mina första minstolpen, det är den som är svårast nästan. Okej, nu kör vi. Bästa namnet, vad heter vi då? Maj. Jag har ingen turbo kvar, jag ska träffa bolljäveln där. Så, nu är det din mål. Ta den här då. Det gick. Okej. Nej, jag missade turbon. Hinner jag tillbaka då? Jag missade turbon igen. Åh, tur att du är så dåliga. Nu börjar min Pushkin-snurrning här.
Ja, nu börjar bli nervös att du ska spilla. Men jag kan inte träffa bollen där liksom. Shit alltså, varför händer det här nu? Jag är nervös själv. Den missar jag också. Vad som händer? Varför missar jag det till nu för? Ah, shit alltså. Tack. Kommer jag på er? Ja. Nej, jag gör inte. Sprängd eller? Nej, han sprängde. Kliga. Flugjävel i ansiktet. Ja, kärle blir nu. Det var inte bra. Kula, perfekt pattdrag. Ah, så ska det se ut. Carried, jo jag tackar jag. Godnatt, ja det hörs. Nej, jag gjorde det förut, jag missade totalt. Jag kan bara göra det en gång. Fan, missa igen! Såja, trevligt. Kan man koppla av lite här. Ja, ska göra det om jag lyckas med det. Vad gör jag? Du tar ett skrik bara. Gjorde du det? Gjorde du det alltså? Missar det? Okej. Ja, det är lätt att man gör det. Svåra moves jag gör. Här verkar det så bra, nej. A sim. Ni kanske ska fortsätta spela Sims då, inte spela Rocket League. Om det är det ni spelar.
Ja, ah, lekstugan har nu. Han har lekstugan nu. Karriad, jo jag tackar jag. Jag vet inte om jag blir karriad nu. Första avklarade fall, det är platinum också. Okej, okay. Trevligt. Jag tror det var guld jag var nere i. Den andra kanske var diamond då. Nej, det var platinum här förresten. Jag såg att det var. Vad säger han? Jag sitter och säger. Förra matchen var kul. Ja. Hoppas jag kan göra lika roligt den här gången då. Wow, vilken träffaffektiv på bollen där. Nej. Synd. Ja, jag ska försöka komma igång. Nu händer grejer. Ah, jag fick inte den här målen. Man blockar fan skottet tror jag. Det är inte det. Åh shit, den där gick där ja. Samma lag alltså. Tror du det var samma lag? Jag missar den. Tror du att jag kunde missa den? Kula, går ni in eller? För långt bak. Jag får långt fram var jag.
Jävlar, vad dåligt träff där. Kör, kör, kör. Ja, för hård eller? Nej, det är fel. Okej. Det är inte bra att du gör det. Fem skott på mål här. Okej. Jag ser det. Fan, jag blinkar till rött där ibland. Det är lugnt. Det är inte en människa i närheten. Koll på hans ping och så ser om det blinkar upp, blinkar rött eller inte på honom. Så jag vet om han laggar på den eller inte. Du borde inte lagga på den, för nu är han fan bra ping. Kul att träffa bollen där. Laggar nu också eller vadå? Ta det på bollen och åker. Precis som man vill göra! Snyggt! Nu har han vaknat till också tror jag. Säga thanks, tack kan jag säga, han lyssnar på mig tror jag. Oh my god, snygg mål. Du ska carrya mig, det är därför du säger så att jag ska carrya dig va, när du gör det på mig. Det är därför. Ja. Gör det någon nytta överhuvudtaget? Lite måste jag göra. Lite nytta, eller? Tar den här så blir det i alla fall minst två matcher till. Men det är skönt om man kommer upp lite i rankingen också. Jag är fortfarande rankad, jag har plat, jag är fortfarande rankad. Men det är skönt om man kan komma upp lite högre upp på plat liksom. Det stod plat 3 vet jag har stått och plat 2 har stått. Det är bara plat. Jag vet inte om de har tagit bort det eller inte. Vi har gjort mest mål av alla än så länge. Eller vi. Ja, vi. Ja. Jag har gjort 4. Du har gjort 8. Ja, som sagt var.
2-2. Övertiden tror jag, eller? Men nu är det klart. Nu är det tydligen 3-2 eller något, jag vet inte. Han har gjort mest mål av alla, eller typ första platsen är han på. Han har gjort 8 stycken. Så undrar vem som carryar vem, ja. Det är bara ösa, inte fega nu, bara ösa på. Jesus Christ. Ja, nu har han vaknat till. Ordentligt. Ska också kunna göra det, det vore trevligt. Han också knockade. Träffade han överhuvudtaget? Vad hände här? Nej, missade precis. Nej, det är ditt fel. Sluta nu. Fan också, måste skärpa till mig. Det är inte kul. Ös på bara. Dåligt av mig. Jävlar, vart en pinch för att duga. Dåligt skott. Wow. Ah, kul, jag tar den där ut där. Det känns som att jag har tappat bort mig. Jag vågar inte köra nu, jag känns för fega bara nu. Då blir det sådär, jag måste ha fart. Ah, jag måste ha fart. Öka bara. Jag försöker här ordentligt i alla fall. Ah, för hårt. Ah!
Så där jag brukar bli lurad annars. Nej, men jag kommer inte göra det. Jag kan inte det. Vi får på så istället. Jag vågar inte gå på den här banan längre. Jag är livrädd för att göra bort mig nu. Jag har tappat allt har gjort. Ja, jag tycker det är kul om att leka en vs den här alltså. Sorry. Var ni inne, eller? Åh, snyggt. Fan, jag är nervös. Jag spelar sämre, förmodligen. Missar den. Kula, kom dit. Ah, jag tror inte att det kom där. Jag missar den totalt där. Jag tror inte han skulle missa den nämligen. Det var ingen bra alls. Nej, jag gjorde det för att jag skulle åka ta turbo. Sorry. Fan också. Fuck upp. Åh, vad tur vi hade där att han fuckade upp den själv. Han hade bara en sekund kvar ju. Fan, ställ mig mål istället. Herregud. Tack. Ah, shit. Lite illa. Två matcher till minst då. Trevligt. Han är kung igen. Han är riktigt kung. Nej, jag är ingen proffsare. Du som carryar mig nu, hörru. Nu så har vi bra spelstil tillsammans då. Okej, bäst av tre. Bäst 43 typ. Nu gör det då. Fokusera på riktigt här, så nu gäller det. Fega för mycket, jag får inte fega så mycket. Jag måste ha fart, känner jag. Eller hur? Jag ska hitta nu. Jävlar, det här har gått helvete. En versus en, kör.
Vilka jävla spel han har, alltså shit, alltså det är galet. Tacka ner sin egen polare. Vi har ingen nytta i den här matchen. Han har verkligen pingat till. Nu är det pingen i hög på honom. De verkligen har vuxit in i matchen alltså. Oh my god! Nu lekar en lekstuga här. Shit alltså, jag får inte vara med och spela längre. Nu är du så carry mig, bara så du vet. Ah, mitt fel. Nej, det går. Sluta jinxa det. Åh ja, bra. Vilka mål därifrån, trevligt. Ah, nära. En bra tryck ner var enkelt nu, för det är en match till snart. Fan, det kändes som det här var bra, men det kanske har blivit fått skit för det här. Ställ en mål bara om du är lättare, så kan jag försöka fördröja tiden lite grann här. Jag har lika mycket pengar som han ändå faktiskt. Jag har faktiskt lika mycket pengar som han har. Det är lite konstigt. Tiden går för er, hörru. Det luktar fan bränt. Det luktar mat. Det luktar bränt någonstans. Är det jag som har bränt någonstans, eller? Jag måste kolla det, så att det här är bränt. Kan inte bara forfeita den här matchen, i den här matchen, omgången, eller? Så gör det. Bra. Så bara kolla om det brinner någonstans åt mig här. Det luktar mat. Det bränns.
tror inte det är här alltså. Det är grannarna eller någonting. Nej, jag vet inte om du hörde vad jag sa, men... Oh my god, snyggt! Han är överallt, den här snubben. Han är överallt. Han är överallt, precis överallt. Tack. Vilket fint spel du gör. Var det 100? Hade jag det? Ja, det här är 100. Har vi det här, eller? Har vi det här? Har vi det? Inte jinxa någonting, men det känns som att flyter på här hyfsat bra den här matchen. Okej, det gick in ändå. Det gick in ändå. Stackare. Hur har man kommit till semifinal? Jag förstår inte riktigt heller. Det verkar inte så bra. Det brukar vara värre motstånd i vanliga fall. Faktiskt. Nej, jag missar den. Locka båda två. Fri gata för det här nu. Nej, det är fint. Ja, tiden går. Det är dubbeltapp där faktiskt, så att den har ett perfekt pass på den. Yes! Så ja! Woo! Final! Final? Och det är ingen tittare inne heller, nej. Inte jinxa det här nu. Skriva så här. Du gjorde mycket mal. Han är plat 3 ju. Diamond. Han är plat 3 diamond. Låg diamond är han ju. På 2 versus 2. I vanliga fall så att. Har jag mest assist? Ja, det borde jag ha som jag har kommit upp till finalen.
Ja, okej, bra. Du, han är som jag sa, och så är nu då. Ja, en versus en, ja. Därför ger jag dig möjligheten ibland när det är en mot en snubbar. Det är lite annat med 2 versus 2. Jag hoppas jag gör någon nytta i varje fall. Alltså ärligt talat. Är det bara skitsnack? Ja, jag flesta sist. Bara för att vi har kommit till finalen. Vi har spelat mera matcher. Många assist har jag? Står det någonstans där? Ja, 6 assist. Fan, han har gjort mest mål av alla, ser ni. Många mål har jag gjort? Jag har gjort 8 mål eller? Shit, han har gjort 16. Ja. Men jag har gjort många passar också. Räkna assisten där då. Då är jag uppe i 14. Fan, jag ska spela en match till. Nej, det får du inte göra, snälla. Säg att det här är viktigt. Ja. Har du vunnit någon turnering förut eller? Har inte gjort det alltså, det är märkligt alltså. Du som är så jäkla bra, du borde ju ha titeln för länge sedan. Okej. Alltså mitt mål är först att vinna en. Jag har vunnit en redan. Säsong 3 vann jag en. Plat, så den använde jag ju. Men det vore kul att den här säsongen är ju försöka vinna tre stycken under samma säsong. Då får man en sån här grön text på. Det verkligen sticker ut så han verkligen reagerar. Alltså, shit, han är duktig. Han har vunnit tre turneringar, minst. Så det hoppas jag på att det kommer hända. Bara för att drömma lite. Men inte, jag kan inte köra det nu fan. Det är Du hänger säkert med hur det funkar. Försöker komma på någon bra idé någon gång. Fler som vill spela eller snacka på Discord. Fan, stack han nu. Fan, du skämtar eller? Du skämtar. Åh, det som inte fick hända. För stackaren bara för. Seriöst. Ja. Jag bara lämna turneringen då. Fan, det gick så jävla bra.
Ska vi invita någon annan eller? Tror inte det går va? Vad ska jag nu? Kan man invita någon annan eller? Jag vet inte hur det funkar så eller? Jag vet inte, man kan invita någon. Jag vet inte vem jag ska invita heller, så bra med det. Någon här jag spelade med förut eller? Kan det vara så? Nej, det går inte. Okej. Ja. Vad kul så länge vara för. Fan, jag kommer aldrig komma hit till final igen alltså. Det kommer ta lång tid innan jag kommer hit igen. Om jag ens gör det igen. Vi hade ju chansen där alltså. Han var ju skitduktig. Kan lika gärna lämna turneringen. Vad händer då om man lämnar turneringen? Kan man lämna den? Blir man kickad då? Jag vet inte vad som händer. Där kan man lämna träningen där va, där kan man lämna. Okej, jag får inga rewards alls. Okej. Ja, jag får försöka. Jag kommer ta skitlång tid innan den här matchen är klar. Nej, de leder med 4-3 nu. Och den har fixat där också. Lampor och skit. Men lampor har fixat. Så vart det av då? Jobbigt. Du vet inte vad jag ska göra ens. Om de kör en mot en eller något. Det gillar du inte göra. Men det skiter fullt ut.
Jag har haft ett T2 här nu. Han ska vara med nu, vadå? Han får vara med och spela i alla fall nu, vadå? Skämtar eller? Får vara med och spela nu eller vadå? Du skämtar med mig eller? Snälla, säg att det är så. Att du får spela åtminstone en match. Oh my god. Bett ingenting alls. Försöker vinna den fort nu då. Tack. Har du gråtit tillräckligt eller? Har du gråtit? Var spräng. Var spräng där. Fan, jag måste skärpa till mig nu. Fan. Lugna ner mig liksom. Det nu ska vara som mest på liksom. Fan vad illa jag spelar nu. Seriöst. Fan, skärpa till mig nu. Seriöst. Kul. Ska vinna matchen fort sa vi. Fega inte nu, kör bara. Det har gått helvete om man fegar bara. Jag kör järnet. Oj, sorry, kula. Men fan vad illa jag spelar. Ah, shit alltså. Blandade ger verkligen. Spela så sämt när det gäller. Okej. Andas. Jag skulle ha gått på den här bollen. Nu får jag läget att lämna bort det här. Bra de här, det är det som är problemet. De är inte så bra.
klicka fort förbi här ifall han får dra ur strömmen igen. Jävlar. Tog bollen för mig där. Jag har litat på mig längre. Jag förstår det. Det är någon som varit lite osäker där. Fan vad illa jag spelar. Fan illa jag spelar. Jesus Christ. Det är han som gör allting till mig. Fan är jag i alla fall. Vart är handsvetten? Jag ska fan göra någonting åt det här alltså. Jag måste komma in i den här matchen. Fan, det är mycket fan jag gör. Ja, jag berättar ingenting alls om sagt. Jag ska komma in. Det är de lägena, hur ska jag göra själva lägena? Torska första här. Jag har inte tid, tror jag. Jag var inte en ton vid party förut. Bra början. Kör du ut eller fan jag fuckar upp hela tiden. Jag kan inte göra den där rätten. Herregud, hur stämmer? Nu blir jag fan förbannad. Sabbe för hand.
Du är också champion, får jag öka på då? Vi ska gå för det. Fan, det är kört då. Dålig just nu. Så dålig när det gäller som mest. Det slår väl aldrig fel. Jag kan inte träffa den bollen längre, helt enkelt. Fan, jag spelar som en kratta nu. Jag är verkligen ledsen alltså. Det är sämst nu. Procenten gäller som mest. Jag vet inte, jag svanar mig på något vis, antar jag. Verkligen ledsen.
Ja, ah, synd att jag failade den. Vi får skylla på hans pappa. Att vi tappar fokus båda två. Jag hade redan gett upp. När han försvann. Vilka otur den börjar också. Jag träffade Kanter i han också där. Det var han gjorde mål, inte jag. Fan, seriös, vad händer? Vad gör han för mig? Nej, det var inte du. Det var inte ditt fel. Det var han. Den andra snubben. Det är deras lag. Vad tur han har. Tappat all fokus för mig. Fan, jag får in där också. Seriöst. Vad schysst är jag med nu? Jag är helt lost där. Helt lost. Han är också helt lost uppenbarligen. Fokusera nu. Ja, varför jag stod inte på tidigare för? Jag bara sket i det. Han har ingen turbo. Vad fan är det turbo? Där vi håller igen kom, inte med på allt. Lekar man med oss den här tummen, eller? Det var bara tur. Det känns som att man bara tur.
Nej, skit i det här nu, för det verkar inte vara våran tid nu. Skit i det här nu, va? Ja, sorry. Det gick inget bra i slutet här för oss. Mitt fel tror jag, det har kallnat helt.